I need your love, I need your time. A documentary by Axel G. Make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. I need your love. Here's where we're going. Good stuff. Hello, this is Michael Anderson and Jordan, and we're going to go skiboarding down this hill. And oh! Go! Vill du ta bort? Det är inte mycket. Ja, men du bara... Jävla fitta! Vad fan tror du jag är? Vad fan tror du filmar egentligen? Va? Bort det där! Bort det där! Kör då! Kör då! Fuck! Jävlar vilken fart du fick! Det är det hoppet jag är rädd för. Okej, jag ska köra det hoppet. Kör! I'm going to jump up this 100 speed cliff. Oh my god. It's 100 feet. Okay, let's go. Oh. Fuck! Vad fan! Det var skrik åt alla andra, kan det bli lite bättre. Ja, vart fan så tomma vägen. Ja, men kör då! Ja, men! Fan ska jag ta tomma och sen ser jag inte ens något. Så var säkert allt. Klarar du någon gång, din jävla bög? Se Abbe som mössa och se bara att den ramlar. Varför börjar du göra så här? Bara kör av. YOLO. YOLO. Abbe börjar svänga av mycket. Wow! Du bara kolla där i hoppet. Ja, där då. Wobblar han. This is what we live for. Let's go! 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 Klipp ut det. Ja, varför börjar det wobbla av så mycket?
Skär av sig bara spår i hoppen. Skär av sig bara spår i hoppen. Ja, jag vill tacka min mamma, min familj, mina sponsorer. Stiga. Inga sponsorer. Kan du hålla käften? Du suger. Så. Stiga Skiboards och Coca-Cola. Du suger så hårt. Seriöst. Du största tönten någonsin. Känner inte det. Nej, varför är det spyos då? Det är att de bara ska Vad hejta. fan heter det ens? Det är bara för att vi håller bara för att vi har en karriär. Så måste inte du hejta så mycket bara för att ändå du gör de dagarna och sitter hemma och wankar. Nej, det gör jag inte riktigt. Det Jo. är någon så bra karriär. Jo, ja, men jag har ju redan 2 sponsorer som jag lever på din jävla idiot. Nej. Kan du hålla käften om du suger? Sponsor med Hur många är det nu på Best for Bad, jag vet? Oh. Sa du? Inget? Märker du sen? Nej. Seriöst, jag kommer se ett snockare snart alltså. Kör då! Vad får de med då? Du kan ingenting, du är inte Vad bra kommer på någonting. Bra. Kör! Kör då! Hej, vackar är då? Nej. No. Hey, goodbye. Kör då! I get a good feeling. Whoa, so tired. I gotta go. Woo! Let's go. Bro. Bro, please. Bro, please. Åh shit, du får filma! Filma sa jag! Ska jag slå det eller? Huh? Okej, kör så här då. Jävlar! Candy break. Whoa! Give me or fuck me. Shit. Sitter filmar då? Candy break. Sluta filma!
filma! Okej, ja. Kommer vi jämföra honom? Fattar du inte? Där stanken bara får. Hjälp! Second try, eller third try, tack vare. Först 180. Åh, fan gör du? Sluta med det här! Sluta med det här! Det är över! Sluta filma! Kom. Bort från!